Hej och välkommen till ett nytt avsnitt av min webbserie Opassande. Programmet jag bjuder in komiker som har med sig skämt som man inte får att fungera på scenen. Och så försöker vi få dem att bli lite roligare genom att prata och vrida och vända på skämten. Den här gången är jag med Petrina Solange och hon har med sig två stycken skämt som hon brukar få varierad respons från publiken när hon drar. Spelade in det här för ganska så länge sedan och jag gjorde något fel under inspelningen som gör att ljudet bara kommer att komma från ena hörluren när du lyssnar på det, tror jag. Så ifall du gör det så vet du att det är mitt fel och inte dina hörlurar, så släng dem inte. Varsågod, Petrina Solange i Opassande. Petrina, vi hoppar rakt in. Har du något skämt som du har brottats med inför publik? Jag har ett skämt som jag skulle säga så här, jag brottas inte så mycket med det. För jag älskar det, men publiken gör inte det. Och det är ett väldigt kort skämt. Du vet, innan så körde jag mycket skämtstilen. Vad är det för likhet? Eller vad är det för skillnad? Skillnad, likhet. Och sen så gjorde jag det med en twist. Att jag alltid har lite väl konstig skillnad. Eller lite men vänta, konstig. Kan du påminna mig om det, om den formatet? Det låter bekant, men jag kommer inte ihåg exakt hur det var. Det är att bara säga så här. Till exempel, vad är det för likhet mellan kiss, bajs och eld? När man får det kastat i ansiktet så blir man lite så, oj, oh, nej men, sådär. Just det, ja. Så trodde jag liksom bara att själva punchen var helt överdriven. Yeah. Så har jag min absoluta favorit bland de här är, ska vi se, vad är det för likhet mellan fåglar och kvinnor som har haft en väldigt svår förlossning? De pissar och skiter i samma hål. Skadeglad som är så tycker jag ju det här är skitkul. Det är inte roligt i verkligheten. Det är ju väldigt roligt att man går och tänker så. Och då tror jag att vissa missar det på grund av att man vet inte att vissa fåglar har vad som kallas en kloak som är att de på riktigt pissar och skiter. Nej. Andra vet inte det. Att de faktiskt vet inte att man kan spricka jättemycket under förlossning. Så det är väl kanske två lite för skilda världar som ska liksom samspel. Eller är det också det att du uppträder inför en publik som du måste utbilda lite mer innan du kan skämta med dem? Ja, så här, nästa skämt kräver en del förkunskaper hos er. Så de här faktabitarna ska ni ta med er inför ett skämt som kommer senare. Precis. Och jag tänker också att vissa bara tycker det är vidrigt, för det är ju ja. Liksom hemskt. Du prickar verkligen in alla kategorier. De som vet för lite, de som är för lätt stötta av innehållet. Och, ja, det känns som att det är många gropar på vägen där jag tappar liksom 20% av publiken i varje grop. Liksom, och sen är det typ 5 pers kvar i punchen. Ja. Men jag gillar ju det väldigt mycket. Ja. Så då har jag brottats lite med tanken på så här, ska jag skriva rutiner som gör att de har all information de behöver bara för att jag sen ska kunna säga ja, det. Lätt. Ska jag bara säga det och så är det godis för den som fattar. Jag tänker så här, ifall du hade en längre föreställning så vore det ju guld ifall du gick igenom olika faktabitar som kommer att komma till användning senare. De här pusselbitarna behöver ni för att kunna ha kul senare. Mm, precis, för då tänker jag också att jag har ett annat skämt om just fåglar som också aldrig funkar, som är, det är tyvärr lite samma sak, men det är att urinvägsinfektion har förstått funkar på det viset att om man har fekaliebakterier i könet så får man urinvägsinfektion. Då tycker jag det är väldigt roligt att fåglar måste ha urinvägsinfektion hela tiden. Och sen ibland då, om man har det, så har jag fått berättat för mig att om man går till doktorn så kan deras tips vara att man ska liksom kissa ofta så man kissar ut bakterierna. Ja. Men det kan ju inte fåglar med urinvägsinfektion, för då bajsar de också. Så att de borde liksom ha urinvägsinfektion alltid. Kan du inte spela upp det mötet när en fågel måste gå till läkaren och bli intervjuad av vilka saker som skulle, vad de skulle kunna ha gjort för att ha fått sjukdomen? Ja. Har du tidigare erfarit några problem med att du har kissat och bajsat ur samma hål och på sånt vis? Ja, det kan ju vara den grejen. Det kan ju vara den grejen. Så jag tänker att det blir lite något att man får bygga rutiner som ger folk omedvetet då ger dem informationen till att klara the big one som kommer sen. Liksom.
Ja, eller för så här, om du säger så här, jag vill verkligen att ni ska kunna bli upprörda och arga över ett skämt som kommer senare. Och ifall ni inte känner till de här grejerna så kommer ni inte få den bilden i huvudet. Så tre faktagrejer som ni bör ta med er. Jag tänker att det får bli vad det blir. Alla skämt behöver inte heller räddas. Jag vet inte vad du tänker där, men jag tänker så här, alla skämt måste sägas. Alla skämt behöver inte räddas. Så nej, så är det. Och ifall man inte hade de här skämten som ibland bara tvärdör och man inte förstår varför, så skulle det ju inte vara den här spelkicken som man får när man testar skämt på scenen. Och man... Nej, men precis. Så jag tänker det, allt ska testas och sen så får det se om det överlever sitt första testet liksom. Ja, men den där har du kört ett antal gånger, eller hur? Ja, det har jag. Den är ju, de som fattar den tycker ju den är jätterolig, och sen har man de som fattar men tycker det är det äckligaste de har hört hela sitt liv. Ja. Och den reaktionen tycker jag nästan är bättre än skratt. Att jag har ju den filosofin som är att det bästa skrattet är det som fastnar i halsen. Ja. För då har man verkligen sagt något roligt. Och publiken har för en sekund släppt sin gard och faktiskt skrattat åt något de såklart inte håller med om alls. Och så kommer de på sig och säger, ja men det här stod inte jag bakom. Nej, det var inte roligt. Men man vet, så jo, du skrattade och sen kvävde du skrattet. Min filosofi, ja precis, ja, när folk skrattar till och sen måste säga nej, usch, ja, efteråt. Precis. Och bara rent på sina själar. Ja. Och sen vill man ha en person som reser sig upp och går. Det är det perfekta. Så 95% skrattar hejdlöst, några procent som börjar oja sig och en person som reser sig upp och går. Precis. Så ska det vara i varje skämt. Så man ska mista, vad ska man säga, mista i alla fall 10 pers på ett sätt. Sen är det olika pers också, så de kommer och går och får rotera i publiken. Precis. Så alla får vara med. Har du någon gång varit med om att folk har blivit stötta, har de säkert blivit, men har du varit med om att det har varit så här att smockan har hängt i luften liksom, att det har känts såhär, nu har jag gjort folk jättearga? Nej, det tror jag inte att jag har råkat ut för, utan bara, jag har sett andra hamna i den situationen. Men det är väl för att jag... Jag älskar sånt. Ja, det är... När det händer andra. Ja. Har du sett någon som har fått stryk på riktigt? Nej, inte fått stryk, men det kändes också där som att de där blickarna han fick gå igenom sen på väg ner från scenen, det var inte något. Det var Göteborg, så var det någon kille, han var rätt så ny också. Och då kan man ju ofta hamna i den fällan om man kör grov humor, så är den inte alltid så välbalanserad. Nej. Så man går ju ofta alltid bara liksom ut i det vidriga och glömmer humorn. Men han var liksom så, han hade kört och så var det ganska mycket sådär, du vet. Ja, men lite sådär, var med i en trekant och det var båda var killar. Alltså lite sådär, lite hack och lite för grovt bara. Yeah. Och så var det då sådana här politiskt medvetna tjejer i publiken. Och han, för det första vände han alla i salen mot sig, oavsett politisk åskådning. Och sen så tackade han sig. Jag ser lite leende liksom. Och jag stod där och jag... Alltså mitt kollegiala hjärta kände så, jag vill bara gå upp där och försöka rädda det här i någon konstig double act och liksom bara försöka, ja men du vet, så rädda en kollega. Men andra halvan var så här, oh my god! Alltså jag var som publiken i, vad fan heter det, Jerry Springer, att man bara vill ha blod. Ja. Så han sätter micken i stativet och jag vet knappt att han ens får en applåd. Alltså. Konfan kommer upp och är så, det var bla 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 liksom. Och han går genom scen, alltså går genom publikhavet. Och det är, scenen står här borta, dörren är här borta. Han ska gå genom hela rummet. Jag skojar inte, det var som i Game of Thrones när de är så shame, shame. Och folk i publiken säger så här, de säger liksom så här, ditt jävla svin och sånt till honom när han går genom. Istället för high fives. Precis. Och jag tror han har stått på scen sen dess, men jag personligen har aldrig sett honom sen dess. Jag älskar sånt där. Ja, det var liksom så galet. Men någonting som också är väldigt intressant att se på, det är när man råkar vända publiken mot sig omedelbart. Man säger en sak och sen så pang har man dem mot sig. Ja. Och så totalt. Så, what the fuck did I do, typ? Ja. Men det, jag vet inte vad det beror på sådana här grejer, men ibland kan det ju också vara saker som... Man är ju i olika städer och de har liksom olika händelser som har hänt och grejer som man inte alltid vet om. Så ibland tänker jag att det kanske kan vara något sånt. Ja, men det kanske har hänt något här som gör att de
tänker på den där hemska grejen fast att jag inte alls menar den. Alltså sådär. Eller är det ju bara att man har med sig... Som komiker, jag känner ju mig själv, jag vet vem jag är. Och ibland glömmer jag att folk inte känner min humor. Och då så kan det ju vara att man går ut 100% som sig själv. Och så glömmer man de här knepen man brukar ha som gör att publiken lär känna en och fattar att du inte är sån. Liksom. Ofta är det ju det som händer. Har du något exempel på någon specifik skämt eller gig som du har gjort som? Nej, faktiskt inte. Men ibland, jag giggade i Jönköping och då var det jag en annan komiker och så frågade han så, ja men finns det någonting som har hänt som man inte ska ta upp eller något som är känsligt här? Så tänkte jag, vad är det för en jävla skitfråga? Det är väl inget man frågar. Och då så berättade så servitrisen bara, ja, alltså det var ju dött barn som hittades i vatten. Det behöver ni inte skämta om. Och det var, för mig så var det ändå lite bra att veta, för jag körde ändå mina döda barnskämt, men jag var medveten om vad som hade hänt, så jag var ändå, kunde ändå navigera lite för att visste att de här människorna, de har fiskat upp ett dött barn här för några meter bort från så länge sedan. Jag tycker ibland är det farligt att veta för mycket om sådana känsliga saker, så att istället så blir det som man kommer som en outsider och så bara kör man sitt race liksom på något sätt och har ingen koppling till det. Än ifall man vet precis så pass mycket så att man känner att man håller på att snubbla runt i riskabla områden. Jag tänker att man, oavsett vad du vet, så ska du bete dig som att du inte vet och köra ditt race. För att om man hintar om att man vet och ändå kör, det är väl då det blir fel, tänker jag. Så de ska tro så, ja men hon är inte härifrån, hon vet inte det, så hon menar inte det. Men om de får för sig att du vet så kommer de ju... naturligt tänka så, hon vet att det här har hänt och nu skojar hon om detta, hon menar detta liksom. Jag har ju klantat till något skämt då och då när man har glömt ett ord eller någonting, så får en helt annan innebörd än vad det hade, och så bara blir jag hade något skämt för länge sedan där, som innehöll raden typ, ni är ändå inte min målgrupp. Men jag snubblade på orden och sa fel och så var, ni är ändå inte min folkgrupp. Och du... och jag visste inte om det. Det blev bara jättekonstig stämning i rummet. Inte alls den effekten som jag var. Det också att det var i Sydafrika. Vad säger han? Han kommer hit och vill ha tillbaka apartheid. Det bara blev jättekonstig stämning. Och sen så hörde jag någon person som skrattade jättehögt, som om jag hade sagt någonting liksom. Ja, så. Men det tycker jag är intressant, för ofta så fattar man ju inte själv det förrän man kommer av och någon annan komiker påpekar, du fan, i det här skämtet råkar säga fel. Jag har ett skämt där jag pratar om aborter, och sen så är det att jag skryter om att jag är inte rädd för abort, jag tycker det är ballt liksom. Och då så är jag, och så säger jag frasen, eller säger ordet bortaborterad. Jag måste säga det så. Ja. Och då så är jag alltid skitorolig att jag ska råka säga bortadopterad. Och så kom det fram en kille på underjord efteråt och sa, du råkade säga adopterad. Och jag bara, nej. Och sen lyssnade jag på inspelningen och då sa jag rätt. Så då blev jag skitarg på honom att han liksom förstörde hela min upplevelse. Ja. För jag bara så här, fan, jag satte det, jag gav bra gig, och så kom han och bara, du sa fel. Och så visst, vet jag, så jag tror inte jag gjorde det. Men så fick jag ändå lite så lågt självförtroende, för jag bara, gick runt och ojade dig över ett jättelyckat gig. Exakt, så blev jag så jävla när jag hörde inspelningen och sa helt rätt. Jag har wasted en kväll. Fy fan, vem var det? Vem fan var det? Jag vet inte, det var någon på underjord som kom fram. Fy fan för den.